Ditt smeknamn, Dunken, berätta. Ja, ganska enkelt. Jag har inga så här sponsrade vattenflaskor. Jag kör på min egen för jag dricker för mycket. Vad har du i då? Är det apelsinjuice? Ja, nej, det är bara vanligt vatten. Det är bara att fylla på. Hur länge har du haft den då? Ja, den här gick ut i juni 19. Jag tappade bort gamdunken. Han gick ut 2014. Ja, okej. Man passar på, vet du. Ja, okej. Men hur mycket vatten dricker du på matchen? Är det sån? 2,5 liter räcker ungefär till 2 matcher. Så att där, ja, då behöver man bara fylla på varandra. Vad tycker du om smeknandet då, Dunken? Ja, nej, det är ju väldigt, väldigt förståeligt. Så att det är lugnt, det är en rolig grej. Man har ju alltid någonting på alla i laget så. Ja!